Misty igen, let's go. Let's go. Tja, livestreamen. Vi kommer lägga upp ett sjukt game senare. Men ja. Ni får se det sen. Vi ska redigera lite också. Vi var här hela tiden. Ja. Så några gånger. Misty, absolut. Det är typ mitt favoritställe. För det är så lätt att få kills där också. Man ska inte spika rakt ner när det är 700 meter. Ska man? Oh shit, vad många som landar här. Landar, ser du det stora huset där? Ja, eller vi... Ja, det är. Ja, jag tänkte väl, jag bara, vad är det där? Oh shit, en hoppar där. Men det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Jag går för den här attacken, Ja, man blir fast nu. Oh my god, fick jag ett attack, ett attack. Alla, pusha, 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 pusha. Nej, hjälp mig! Den andra är låg, han har ingen vapen. Akta, andra kommer, andra kommer. Snyggt! In till mig. Jag ser inte skit, bra. Fan, vilken klatsch. Eller alltså, det var bara en som hade vapen, men det var snyggt alltså. Nej, men jag trodde att det killen skulle få kraft som hade blivit fast. Jaha. Han sprang mot mig. Och han har... Ta luften. Tack, sorry. Okej, okay, vi går upp. Jo, inte. Åh nej. Vadå? Jag tror jag hörde någon. Åh, oh, medkit. Ta det, få. Din annan kommer. Och två medkit. Luta inte, bara ta det. Skjuta, får du? Nej. Åh, oh, han är på taket här. Han är på taket, han är jättedålig. Vänta, chilla. Jag ska. Åh, oh, det är en till. Wow, han har C4s. C4. Skit rum. Ska jag hjälpa? Ja, jag är här. Jag är på taket. Fan är jag? Jag ska hjälpa. Skjut honom. Ja, men jag ser inte han. Han pikar inte ens. Nej. Åh, jag fick han. Åh, sista sekund. Du måste komma ner, komma ner. Nej. Jag har ingen match, jag kan inte komma upp. Titta, kom hit. Här. Eller nu fick jag match. Här, kom, fuck, in i helikopter. Här, bygg, jag måste bygga, du måste. Nej, skit. Skit, ja. Jag tar den där SMG:n. Gör det. Jag täcker det. Men vilken klatsch. Åh, det var inte lätt. Alltså, vi klatschar fyra game. Ja, vi klatschar varenda game. Åh, där borta. Ja, det får jätte... Ja. Vi pushar inte, vi måste heala. Åh, här! Heals. Var med. Nej. Ja, oh, nice. Men... Åh, här är minis här nere. Och floppers och allting. Minis här, jag hittar minis. Oh my god, vi startar. Vad tur vi har. Jag vet. Ta minis och så. Jag tar byggplattan. Vänta, kan du hålla ett medkit? Två medkit? Ja. Jag kan hålla minis. Ja, jag håller minis och flopper. Nej. Ah, skit i. Nej, har vi hoppar. Jag ska se. Ser du den? Åh, 22, vit, 22, ja, vit. Han är vit. Vi måste börja, åh nej. Kyla. Gå upp på high ground.
Okej. Vänta, chilla. Bygg. Vi måste upp här. Fort, innan dem. Vi stannar här uppe. Mm. Här, kom. Eller här, vänta. Kom hit. Eller bara högt satt ihop. Jag ser honom. Han är här nere. Det är ingen mat. Han är här också. Kommer. Jag ser han. Jag såg han. Jag kommer ner. Det är typ... Åh, oh my god! Fan. Nej! Åh, hur ser jag inte ner? Helvete. Alltså, jag blev så rädd. Fan, bara gömde sig på ett kylskåp. När jag kom ner. Mm. Och jag chokade av så mycket. Åh, oh, ska möta fucking... Åh. Oh. Det var mitt fel. Men... Vi kör en gång till. Vi landar nästa en gång till. Mm. Fan vad många ska rida nu. Va? Fucking fan. Ja. 50 personer. Alltså han dansar egentligen. Och så tar han is i vången. Och hans lilla skor ska ni också äta. Jag tycker att jag är så. Men det är bra, det är bra. Vi kör. Mist är ganska bra nu. Men du, vi bara fortsätter kämpa liksom. Det var okej. Vi vann ju ändå första matchen. Eller just det, jag får inte spoila för nästa video. Okej. Sen åk rakt ner. När det är sjön rakt. När det är sjön rakt. Nej, jag kommer få jättedålig landning. Eller när? Perfekt. Jag kan inte mer. Vilket hus? Ja, exakt. Jag tänkte exakt på det. Okej, det är en som hoppar iväg som. Ska vi gå fan på direkt eller? Jag går bakom men jag går bakom. En krampe. Nå. No. Jag är typ av det sätt. Ja men jag är tackad. Va? Och gärna. Tack. Jag går ner. Jag måste ha en AR, känner jag ganska. Ah, wow, kom exakt fram på mig. Bra. Ej, vill du ha den här? Gillar du tack med den? Jag vet inte varför jag bara använt tack. Jag tar de här explosions. Vi går på den här killen. Vinny? Ja, det är en min här. Oh, en burst. En till kamp. Vill du ha en suga? Ja. Och... Ett minus. Va? Sätt minus. Okej. Okay.
Är det lugnt om jag poppar den här bilen? Ser du inte att jag har 100-100? Jo, men alltså tänkte om du ville carry eller något. Vart drog han ens? Strax till andra sidan. Launchpad. Bara så här small fry. Hittar jag bara. Åh, jag ser den. Jag ser den. Han bygger upp på taket. Det är en big här. Jag kan inte hålla den. Åh, jag hittar en till big. Åh, jag såg. Men hade en flopper. Åh, en till flopper. Åh, vad fan. Vänta, har du minis? Jag har minis. Och medkit. Okej, bra. Alltså, du, vad håller du? Två flopper och två bitpacks. Två flopper. Ah, nice. Så jag kan göra mig själv 100-100. Bra. Det är mythic chest här. Ja. Nice. Ja, jag kommer. Åh, en till bigpot. Ta en minus som stöder. Jag kan bara ta en, men... Vad fan är den? Base. Åh, han är jättelåg. Eller du dödade han. Det kan bra. Nej, ta inte damage. Det är så onödigt. Oh shit, det är en annan där också. Jag håller koll på den andra killen. Jag går för minus snabbt. Oh shit. Vad gör jag? Jag tar 27, han tar den nu. Vi pushar, han är jättedålig. Åh, oh shit, vad läskigt alltså. Nej. Eller du kan få honom om du vill. Du. Åh, det är så många medkits överallt. Bort. Snyggt. Jag tar sig bakifrån. Bakom dörren. Snyggt. Fan vad dålig han var. Shit, vad rädd jag hade blivit om någon spammade mig så där mycket. Hade kan du så mig då? Det var en big pot. Ja. Jag känner en till big. Det borde bli bra som vi ser som. Ja, men exakt, vi alltså vi fan. Nej, kan ni också se sen för när vi var längst. Ja, just det, vi vann 11 gånger i rad. Duos. Du måste ta den där flotten. Och det var så här bra, men jag har två meds. Jag har tre meds. För jag kommer hitta en, ett annat. Det finns här 1000 meds överallt. Hörru, vi måste ta den där grejen som mättade. Vart är kästen alltså? Det är något på. Ja, där är under. Ja, hallå. Hallå? Ja, det är sant. Det är inget från MySafe. Jag tänkte Filomena. Ja, det här är hennes barnbarn. Okej. Men jag... Ja, det är fel där. Alltså, min farmors namn står i mitt nummer. Ja, det är Filomena. Jag har ett till nummer då, så att jag stryker det här i så fall. Mm, okej. Ja, då får jag tacka. Tack, hejdå. Ja, hej. Han var, hej. Ja, hej. Du bara, tack. Så du får. Nej, för jag har tre med. Ja, annars skiter jag. Men nej, du skulle säga flott. Nej, jag ska. Här är big och allting. Alltså, vi har hittat för många bigs.
Ja. Riktigt. Jag har snart fullt, alltså det är sjukt mycket bygg så jag... Okej, jag måste dra in kik. Ta bort den, ta bort den. Det är så onödigt faktiskt. Ja, jag tänkte såhär prata nice med han. Så han inte bara, jag ringer polisen. Ja, så han åh jävlar, hur åker man ens? Jag vet, det är jättekonstigt. Man tror att det är såhär vinspel. Ja, jävlar. Varför åker den så långsamt? Oh jävlar. Guacamole, guacamole, ej. Va? Nu får man katafala med ifall det landar på... Ja, ah, det är sant. Kanske. Ska landa vara lite verklig? Mm. Sifo. Jävla många medkits det finns. Jag har inte haft så mycket. Ja, medkits i fett av handen. Det är så intressant. Ja, gissa vad jag hittar nu. Alltså, ja, vi skulle ha haft typ 20 bigs. Ja, ja. Ifall inte vi drack alla. Ja. Men alltså, de vi har hittat är bara så här. Och vi måste typ röra oss in i kiken nu. Nej. Jag fick en 10 big också. Jo, vi gör det bra. Ja, jag markar där så vi ska. Guacamole, guacamole. Vi tar båten. Va? Ja, vi tar båten. Jag gillar att man kan köra så köra båt på det här där det grunda vattnet. Har du fyllt av? Vad gör du? Fiskar nu. Jag kommer. Nej! Åh, oh, jag tror att jag ska ta fall damage. Boostade man inte på L3? Jag kan göra det. Jag kan göra det, men jag gör det på R1. Vänta, vänta, vänta. Hur fan gör man? Man boostar på den man åker. Eller så kan man boosta med R1. Aha. Har de ändrat hur man styr båten? Jag sitter fan killar. Jag är bakom dig. Du har ju den skit här. Så. Kolla, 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 kolla. Ser du? Aha, och jävlar. Kolla, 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 vi sticker ut. Vi tar dem sen. Kom. Kom ut! Skjuter du? Han är jättelåg. Båda, ja, de båda gick på mig. Så jävla trash. Lolo, alltså han heter Lolo. Eller Jojo, vad fan han heter. Vad fan. Jo, jag får ut. De är helt... Jag dog också en jojo. Ska vi typ köra? Jag vet inte, jag är typ level 60. Jag tänkte bara ifall vi skulle kunna ha samma skin. Ja, ska vi göra? Ska vi typ byta skin? Eller går det inte att liva, men... Eller om man tycker jag, men... Jag fick 72 miljoner på coinmaster. Va? 72 miljoner på coinmaster. Jag har 100 miljoner. Jävlar. Varför lade inte du ner coinmaster? Jag vet inte.
Jag orkar inte fixa så här Facebook. Ja, det ser ut som det får vänja. Ja. Jag håller på att få, du vet på Monster Legends, 72 hours challenge. Jag håller på att få typ två styckna. Jag kan inte prata. Två styckna. Två styckna. Två styckna av monsterna. Fan! Där. Jag vill nappa två av sådana där förut. Aha, var det? Ja. Det var du, ja. Ja, vi måste hoppa sig sen. Salty. Let's go. Det är typ inga som hoppar. Ja, jo, det var det. Åh, oh, sorry. Jaha, var helt borta. Åh, legend... Epic Rocket. Säg till om du behöver hjälp, så kommer jag. Kommer. Jag har bara en rocket dock, men jag kommer ändå. Jag skjuter in rocket. Vänta. Det är flera folk överallt. Vad i helvete? What? Åh, oh, vad rädd jag blev! Shit. Men ni var vi ihop. Och vi har samma skin. Ska båda ha Rapscallion eller vad den heter? Hur ska ni till? Du vet den här tjuven. Jaha, den. Ja, den är så. Ja. Vilken äg ska vara? Minty? Nej. Ska vi? Vi får se vad som passar. Kanske Reaper. Mm. Något sånt. Yeah. Jag kan inte hitta den. Den är epic, eller hur? Vilken Reaper? Mm. Vänta, vilken Reaper? Nej. Rapscallion. Ja, där. Och sen ta... Candy. Ska vi ta vanliga Candy? Mm. Eller, vänta. Vi kör Mario Minty. Ska vi bara köra Mario Minty? Ja, vi kör Mario. Nej, vi kör Candy. Candy, den är såhär. Den är ändå nice. Okej, så. Och det passar ändå ganska bra. Mm. Det där ser ganska tryhard ut. Mm. Vad ska vi köra typ arena? Bam, bam, bam. Vi kör en sån här ifall vi vinner någonting. Ja, så. Jag tryckte ready, jag lovar.
Vi missade Misty. Den andra var Gå ner när det är 700 meter kvar. Va? Eller nej, 600 meter. Gå ner när det är 600 meter kvar. Ja. Vart? Ja, kommer. Och det var vart. Nej, sorry. Oj, jävlar, jag fick tre nya saker. En pomp här. Och jag tog också en pomp. Jag träffar en pipen. Ja. Förlåt. Jag är helt borta. Här, du kan få min mini. Är det någon här? Ja, det var det någon här. Okej. Okay. Man har gått ditåt. Så jag ser honom. Ja, exakt. Åh, han bygger upp. Akta, två stycken. Jag tar. Nej, så du får köra. Jag ser för, vänta. Spring upp hela tiden. Jag kommer. Han rushar, han rushar. Ah, sorry. Snyggt. Nej, kan jag få skaren? Du fick ju den där. Jaha, okej. Jag fick en till. Stöden. Mm, bra. Dun, dun.
Vänta. Om Bigfoot, Bigfoot. Kan hålla mig i. Fly baby! Åh oh, nej. Fly oh, baby! Fuck, vad fan? Vad sjukt att jag inte kunde träffa dig. Nej. Hallå? Ja, vad är det? Här. Ja, vad är det? Har du... Jag måste ha... Da-da-da-da-da. Ja. Jag måste ha... ja, jag måste ha... Shotgun ammo och SMG ammo. Men har du shotgun ammo? Ja, jag har 42. Kan jag få? Ja. Men vad i helvete? Du vill inte det här huset kanske få ammo. Ja. Men kan jag få shotgun ammo? Något här. Tack. Varsågod. Tack, sa jag. Åh. Åh, jag fick det, jag vänta, det är en ammobox här. Ja, nej. Du vill ha lite av ammo, eller? Jag står så här. Stå så här. Ja. Det ser nice. Jävlar, den är röd när man svänger. Nej. Åh, oh, jävlar! Jag fick uppdatera. Vänta, hur mycket öron har du? 158. Jag har 86. Nej, men typ bara 20. Hur mycket? 30. 34 faktiskt var du. Ja, 34 är mitt lyckonummer från och med nu. Ja. Mitt droppnummer. Ja. Det känns att vi kommer att sova en hel match. Jag vet. Jag känner att vi kommer att vinna. Men får vi göra så här då? Eller får vi se någon? Gå inte in i glasboxen och sådär. Nej. Som du var där uppe. Mm. Jag kunde ha tappat dig med den där efterkappen. Alltså, nej, det var så här, du vet... Alltså, den där jävla SMG-en, alltså, den är helt galen! Nej, men alltså SMG är typ omöjligt, för man får panik och chokar och allting. Mm. Men nu kommer jag inte göra det, jag kommer inte gå in i någon box. Jag har C4 också! Vi måste hålla upp oss en sån. Ja, exakt. Men jag säger får, så det, då kan vi... Vi måste vara med varandra hela tiden. Vi går till... där. Vilken fan heavy snacker. Ja, den där killen. Ja, jag fick som över. Fick du? Jag ska fråga om jag får. Vilken sms på, vänta jag ska... Det har med heavy smoke. Åh, shit, vad rädd jag blev. Håll en, du måste spara en. Ja, jag vet. Annars ska vi inte öppna den där kista, eller vi kan den, men det är lite... Vänta, spara! Höger en då. Sen din, höger en. Kan jag få något du fick förra matchen? Fast jag gillar typ... Vänta, vad gillar du med? Skar eller den där? Jag gillar den. Ja, men kan jag få skaren då? Tack. Alltså, det går inte att ta det där jävla med. Titta! Alltså... Fett bullshit. Är det någon mer just? Vad var det? Vad fan, vad är det här vi snäckte i grabben? Ja, han är här borta.
Ja, bra. Men du, ska jag, kan du hålla siffran? Kan jag ta annat? Ja. Yes, jag fick shot igenom honom. Vad är det som händer? Man borde kunna sitta i, fett mysigt. Killa där, skjuta, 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 skjuta. Nej! Fan. Det är så... Nej, jag har inget ammo typ. Skjut shotgun, shotgun. Shotgun, shotgun, shotgun. Åh, oh, det är så låg! Yes! Let's go. Fuck, vill jag se fan? Åh, du måste hila. Hila då. Hila då. Hila. Vänta, vänta på. Tack. Att det går. Tack, tack. Du får ta mig ni. Två stycken. Sex minis. Ja, jag tar. Tjej snart. Jag känner dig också, eller? Du måste ta siffran. Det här är också. Han spickar mig. Toxic. Jag drömde han sånt. Ja, gör det. Yeah, baby. Nej, jag. Oh, look at this. Look at this. Okej, okay, jag tar den här med kits. Se på den här. Vi tar Helen. Jag kan inte ta C4-sen. C4-sen, nej. Det är bättre med heals. Healsable, faktiskt. Healsable. Nej. Nej! Låt upp fucking på lapsen! Det var åkte upp och ner och grejer. Nu jäklar ska jag snipa, Malak. Du vill hoppa av när du är ute. Om jag snipar någon, då kommer jag inte skrika. Hörrni, för när man skriker på live, då kommer klippet försvinna. Så... Om ni gör något snyggt på en live, skrik inte i micken, för då... Kom in. Jag kan inte. Jag går in. Shit, vad det låter! Det är en båt. Jag går in. Det går inte! Så. Nej, nu måste vi måste hoppa av. Vi måste hoppa av. Jag får båten under oss. Vänta! Hoppa ner i vattnet, typ. Vad fan? Jag gillar hur. Han har kräft. Jag har typ noll HP. What the fuck? Kan jag inlåta mig när jag var nere? Jag pikar inte ens. Jag pikar inte ens. Chilla. Jag pikade inte. Är det mongrol vi möter eller vad fan är det här? Vad fan är det här? X-Blaze, alltså, ett-tup. Han fucking inboxade mig när jag ska fucking pika. Skottet gick igenom fucking väggen. Jag skulle bara åka ifrån. Ja. Oh. Vår helikopter är i alla fall noll. Det tänker man inte på när det är någon jävla psykopat med någon jävla bröder. Ja, eller hur? Jag fucking vaknar upp och fucking tryckte och stinker mig i huvudet. Sant. Så kolla, vad fan gör han? Han börskampar jävla trash. Jävla trash. Dog vi? Av den där grabben.
That week got it over when the men were outside. They were chased away by three lions. They stayed with the little girl for half the day guarding her. They stayed outside until the police arrived. Weird thing is, once the police arrived, the lions walked back into the jungle and just left her like a gift. The girl later was treated from her injuries from the guys, but said the lions did no harm to her. Experts say her crying was similar to a lion cub, so they automatically went into defensive mode instinctively. Crazy, right? Like this video if you want a part 4 of animals saving people. Animals that save people part 3. Addison is my bae, I'm telling y'all. But I know y'all want summer bodies like this. Why y'all on TikTok right now doing this? During quarantine, you got all... Oh shit. Yes sir. Where? Varför de är goda? Vad fan? Va? Men det är inte bara jag som att jag trodde det var pappa eller ögonen som hade skjutit. Fråga inte om pappa. Hur mycket? Fasen igen. Ja. Det är min. Vad var det då? Flingor som Angela hade köpt. Flingor? Så blev han arg och bara swishar mig nu. Swishar mig nu. För några flingor? Wow. Men det är bra. Jag vill ha Kinko. När ska jag vara? Låg. Hur fan kom du upp dig? Vet fan. Han är vit eller fan. Knockad. Fick dem. Fick du dem? Ja. Men kan jag få lite loot eller? Jag nådde ingenting. Jaha. Jag bara, kan jag få lite eller? Vad är så låter? Kan jag få lite loot eller? Vad är så låter? Är det bara jag? Liven, hör ni det där? Vi får eller någonting. Hör du också? Ja, vi får. Du ramlar hela vägen ner. Nej, det låter såhär. Som att någon glider ner för ett berg nästan. Knockad! Snyggt! Kan jag få lite ammo? Ja. Jag har ingenting. Inte heller. Varför droppar du ner för den här lilla luten? Men det var en pistol som jag fick där uppe. Ja. Jag fann ingen loot nu. Kan jag få snälla få lite ammo och sånt? Jag har 2 shotgun ammo. Fan, jag har ingenting heller. Men vad fan, det tog ju slut. Tack. Det är det enda jag hade. Nej, hur mycket var du? Jag splittade lite ammo. Mm.
Så helikoptern är uppe. Jag ska ta lite minus på. Jag ligger ner, så det är därför jag... Varför ligger den? Jag vet inte. Här, det är agency eller så här vänstern. Fan. Fan, det är där tag med sig. Sluta chilla. Gå inte ner, gå inte ner. Där borta där. En heavy sniper. Jag tror den här kommer. Här kom. Gå ner. Vi drar ner. Är det här man kan få infinity? Vad menar du? Man kan få infinity match. Eller fin... Nej, det går inte. Men du vet när man kan få infinity metal? Han bara, fan, hur kom du ner? Ja, så här. Dåligt. Ja, eller hur? Fett dåligt. Ja, men vi fick i alla fall lite ammo. Mm. Visst, det är inte ammo. Bouncers. Aj. Och ammo box. Men, vad fan. Alltså, jag är inte ett. Alltså, jag har så jävla lite ammo. Eller? Vad behöver du? Shotgun ammo. Hur mycket har du nu då? 10, 28 gram. Det är fan mycket, jag har det grönt. I love you, baby. Yeah. Vad har du för något? En blå or, grön pump och grön SMG. 10, 10 och en grön pump. Lama! Får jag ta, snälla kan jag få ta lite och splitta till dig? Vadå, vi löser, vi öppnar. Ingen går in. Du kommer göra det. Okej, okay, stå bak. Så. Okej, okay, du tar, det är köttkan om att ta köttkan. Okej. Okay. Ska vi ta matchpadden? Ja, jag ska lunchen. Vänta, jag behöver segel. Jag behöver lite mats. Ta metallet. Sådär. Jag kan ta... Du har jävligt mycket mats. Sen tar jag den där också. Du kanske... Ja. Fan vad konstigt det blev. Det är samma jäkla såhär. Du. Ja, eller hur? Oh shit. Helikopter, stick. Oskar! Stormen. Ser du långt upp bilen? Ja, jo, det är sant. Chilla, jag hoppar under oss. De har oss. Där.
ska jag göra här? Ja, visst. Jag måste in här. Ta loudspeaker, det är roligt. Nej. Vi kör där. Någon kines dödar honom med bomben. Spray dock. Det är 100% folk. Nej. Det får oh, denna vad sätt för att det tog den där. Det kommer. Jag går för en andra kit hit dem. Pass inte på. Jag kommer. Jag vet inte vad det var. Oh, vad är det? Ingenting. Oj, nej. Oh, vad gör jag? Oh, nej, vad gör jag? Du lagade te. Jag frös ihop. Eller frös. För att jag skulle... Jag går ner med 50. Vem? Alltså jag kan inte spela Fortnite längre. Oh, fan, de tar high ground hela tiden. Stanna. Kom. Oh. Kan du sluta gå ut? Kom hit, de har edits överallt! De kommer försöka göra någon taktik. Eller någon IQ också. Hur långt är det? Ja, kom. Stick bara. Hit. Nej, oh, fan. Åh, headshot han! Han är jättelåg. Okej, vi går bara för dem. Sen launchar vi iväg. Nej, är du dum? Hjälp mig då! Hjälp mig! Jag har 5 OP. Oh, shit. Han vet att jag är låg. Jag går upp till honom. Kom till mig. Håll den till lunchen. Det är lite svårt. Shit, vilken fight han. Kom hit. Jag kommer. Wee! Ska vi gå på stupet? Vi kanske får en launchpad. Jag har den nu. Oh my god, vad de ska skjuta. Jag tar den här heavyn. Mm-hmm. Det där ska... Är de rädda nu? För helvete. Ta det bara. Åh, launchpad! Jag tog den. Shit. De pushar så att jag tror att jag är stöttig.
De simmade, de simmade. Och den helikopter har mycket liv. Kom hit, kom hit, kom hit. Kom hit. Vart är du? Jag är med! Spigg, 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 spigg! Jag är med! Du måste bygga! Här, vänta, jag droppar till dig. Jag måste sticka, jag sticker, jag sticker! Här. Akta då, akta! Här. Men vad fan! Varför la vi ut? Nej, slösa dit. Åh, så många där. Åh, nej. Fuck sake! Fan också! Ja, det där var roligt då. Ja. Oh shit. Här kom. Du, vänta, skjut inte! Mm. Nu kan man ta det här. Här, vill du ha match? Ja, tack. Spitta. Spitta, chock, chock. Jag ropar lite metal. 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 Åh, det här är perfekt. Åh, oh, fuck, det är fan på. Åh, flytta! Höger. Vart är de? Jag ser inte dem. Jag är här nere. Åh, oh, det är låga! Nej! Han är så låg! Bro Leon! Jag är med, jag är med. Skynda. Vad gör du? Oh my god Leon. Oh my god Leon. C4 alltså, det, C4 den är bra. Alltså det är bra. Så det där. Mitt hjärta, jag bara, nu har vi dött. En till launch. Skynda, heala. Här. Oh my god. Klatsch! Oj, alltså vi är så bra! Ta minusen. Fast du dödade dem, så jag ska ge cred till dig faktiskt. Men... Okej, du. Ja, du. Har du bra med mät och sånt? Ja. Det bästa är nu, när man dödar någon så får man ha asbra loot. Här, loot! Oh shit! Loot! Oh, jag tar min fixad, jag tar gräten. Fight där borta, fight. Jag tar, exakt. Ja. Här, vi stannar. Åh, jag var så nära! Åh, jävlar. Oh, shit! Shit, ja, han var också ganska nära. Ja, det är du. Va. King Leandro. De här tar jag. Vem är det, King Leandro? Ja, det var inte mig. Han är såhär 09 tror jag. 09? Nej, han är inte 09. Han är ju typ... Lunch! Lunch, for fuck's sake. Landa på huset. Huset. Ja, som jag sa. Det är folk här inne. Locket! Tagga 28, tagga 26, tagga! Det var en. Han kommer gå för res. Var är han? Ska jag pusha? Nej. Stanna! Vi går tillbaka! Oja! Ta på mig, jag är här. 7 i den här cirkeln. Perfekt. Akta folk i hört kanske. Där är folk de. I huset. Nej, de är där. Grammen. Han är låg där.
Han blev sniper tror jag. Akta den killen som håller och sätter dig. Åh, nära. Har du bygg? Jag missade det. Nej, jag har inte bygg. Man blir så rädd, typ. Nej. Åh, de har inte cirkeln. Let's go. Jo då, fan. Men vi är bästa. Vi har high ground och allting. Åh! Nej. Vad gör du? Mm-hmm. Ja. Oh my god. Alltså de är bra snipers så vi måste. Åh, han är där. Eller snipa det väl sånt. Med hit här. Jag har. Och de andra två fightas. Det är folk under oss i huset så det. De fightas. Knockad. Vilken. Fria. Jo, vänta, jag måste reloada. Oh my god, den här killen försöker quicksalt mig. Sluta till, han kom quicksalt mig. Han är där under. Det är några bots här nere. Och jag får fan. Hoppa till ner. Nej. Snälla, hallå, kom upp. Jag grappade. Du får sluta pusha fem. Nej, men alltså han var jättedålig. Ja, men okej, alltså nej, han kan vara bra. Vad fan går konstigt? Jag har inte försökt upp till i skallen. Fortsätt skjuta. Akta han bakom. Akta han där nere. Han kan komma upp när som helst. För vi pejar så mycket attention till den här killen. Akta. Håll high ground. Jag håller. Jag tror du hoppar ner. Oh shit. Den värsta vinkeln här, kom. Perfekt. Och nu när han kommer ut. Spamma sönder han. Okay. Ett. Vad är han? Fan är han? Akta, du kan bli svensk jävlar. Akta, han försöker komma upp. Det är bara en, dock. Kommer vi ta honom? Han hade en kvar. Han kan inte. Ja, han är jättedöjlig. Jag är här nere. Ja, jag kommer. Vi tar honom, kom igen. Vänta, skiljer mig. Han får inte komma upp på höjt. Vad gör jag? Han är rolig. Snyggt! Åh jävlar. Jag stod helt still när jag dödade honom. Två wins idag. Mhm. Kan vi ta en tredje?